Tack. Här är bintet. Vaccinet låter. Lycklig kommer från Jakobsberg, en av de förorter där också rikt och ja, spännande musikliv har utvecklats under de senaste 4-5 åren. Och de har hämtat sin näring till sin musik, hämtar de ur den verklighet de har haft omkring sig när de har vuxit upp i Jakobsberg. Och det är en stark känsla av en samhörighet som grundar sig i en politisk medvetenhet och en politisk ställning, en radikal politisk ställning. Hålla ihop och samla en grupp och samla mina tankar och inte ge upp under vinden skjuter längs isen. Då är det lätt att livet tar slut. Vi vinner storm. För vi vinner storm. Upp vi vinner storm. Vi vinner storm. Det började då med några äldre, som Petter är en av de äldre musikerna där, och det har kommit upp nya unga musiker som inte var musiker från början men som togs upp i gruppen och det togs om hand av de äldre musikerna. Det är väldigt unga människor som så att säga tagits i beskydd av de här äldre då. Stryklig är en grupp som jag tycker arbetar inom traditionella ramar men som gör det med en emotionell kraft som definitivt 80-talets, och de gör det väldigt bra. Det är en grupp av god svensk kvalitet utan att för den skulle vara direkt lysande. Det intressanta med Syster Lycklig är att de håller en viss distans till hela det här rockmyten och rocklivet och ytligheten och förglassningen och allt denna estetik som mycket av modern populär musik av idag lider av.